Häftigt, den smattrar. Bubblar. Och så finns det ju bönsallad också. Mm. Vad äter du för någonting? Åh, det här är myskoxe, den finaste man kan tänka sig. Myskoxe. Ja, myskoxe. Vad är den där kryddad med då? Kärlek. Kör mjöd. Svartpeppar. Salt. Och inte mer kärlek. Och så whisky. Och whisky. Mm. Tog ingen grädde på den? Ja, lite grädde. Det är torsken. Mm. Vad var den kryddad med då? Citronpeppar bara. Och salt. Yes. Jag kanske kan få ta lite mer citronpeppar på den. Men, inte så mycket citronpeppar på den nu säger jag. Det är alternativet, det är inte gångbart.
ligger där nere.